Det här har jag ju då gjort i Canva som jag mycket varmt kan rekommendera. Det är som en hemsida där man kan skapa presentationer. Så jag använder bara det nu när jag gör genomgångar. Gratis. Så. Så där. Jag tror att vi kan vara överens om att AI helt kommer att revolutionera utbildning för all framtid. Redan nu är det ju möjligt för en vanlig lärare att nyttja AI-verktyg för att underlätta för sig själv och för att förbättra elevers lärande. Och min förhoppning med den här föreläsningen, det är ju att ni inte bara ska se ett gäng coola exempel på hur AI kan användas, utan att ni också kan få lära er själva hur man gör för att åstadkomma det jag ska visa. Så att det kommer ju vara ganska, jag kommer vara konkret och visa hur jag har gått tillväga. Ska vi se, så ja. Och det jag då tänker att ni kommer att lära er, det är ju hur man använder de här bästa för dagen aktuella AI-verktygen. Och vad en AI-assistent är för någonting och hur man skapar en sån. Jag har ju då skapat många sådana. Och hur de kan användas för att dels för att förbättra lärarens arbetsmiljö, minska arbetsbördan. Och även då hur de kan användas för att förbättra elevers lärande. Och jag har ju då experimenterat en hel del med det här. Och jag tycker det är kul att berätta för folk om mina erfarenheter och tankar vad gäller detta. Men först tänkte jag att ni skulle få skriva en siffra i chatten, 1 till 10. Hur mycket kunskap har du om AI? Alltså så jag får lite koll kanske på vilka ord jag ska välja att använda och så. Där 1 betyder att du inte kan någonting nästan och 10 betyder att du flera gånger har provat olika AI-verktyg. Så släng in en siffra så kollar jag lite. 1, 5, 2, 10, 10 och landat. Du ser David, det är någon som har ställt frågan om man får presentationen efteråt. Det kan man få. Toppen. Absolut. Ja. Det är ett gäng tior här ändå. Lite blandat. Ja, men bra. Då. Men det var ju också en del låga siffror så att det kommer jag prata så att alla kan förstå förhoppningsvis. Först lite grann om mig själv. Jag tog en högskoleingenjörsexamen 2006. Elektronik, inriktning mot medicinsk teknik. Sen jobbade jag som animatör i ett år och sen som programmerare då i 4-5 år i Umeå på ett ställe som heter Teknikhuset som finns än idag. Men där kände jag väl efter ett tag att det kanske inte var för mig att hänga i IT-branschen och jobba som konsult med liksom vinstmål hela tiden, utan jag ville göra något annat. Så att jag återvände till universitetet, pluggade 5 år till för att bli gymnasielärare då. Och då valde jag matte och biologi faktiskt. Sen så fick jag lite andra behörigheter som jag ska visa snart eftersom jag hade pluggat annat tidigare. Och jag fick då jobb på Dragonskolan 2017. Så jag är inne på mitt 7:e år nu. Så mina behörigheter och de kurser som jag har och haft, det är då matte, biologi, programmering, teknik, arkitektur, design, entreprenörskap, hållbart samhällsbyggande och digitalt skapande. Och jag läser nu också på 50% för att bli behörig i AI-kurser. Om man är behörig i till exempel teknik så räcker det med 15 poäng för att bli behörig i AI. Och vi kommer på Dragonskolan att erbjuda de här nya AI-kurserna från hösten som tillval tror jag. Sen får vi se om jag får dem eller inte. Det är en stor skola. Och de ledande AI-modellerna just nu vad gäller att skapa text och bild vill jag påstå är ChatGPT
som ni alla säkert känner till och har provat på. Det är för att skapa text. Och sen så har vi ju Midjourney för att skapa bilder. Det går ju ganska bra att skapa bilder numera i ChatGPT också. Men jag vill ändå påstå att Midjourney är bäst. ChatGPT finns det ju en gratis version av som alla kan nå enkelt, som ju är jättebra. Men det finns också en betalversion som kostar $20 i månaden. Midjourney måste du betala för att kunna skapa bilder. Och det kostar också ungefär $20 i månaden. Lite billigare om man, ja, det finns billigare alternativ också. Och de här exemplen som jag nu kommer att visa, där jag har använt mig av de här verktygen och låtit eleverna göra det också. Det är ju, alltså de har ju fått betalversionerna av dessa AI-modeller. Och jag kan ju fatta att de flesta lärare och andra där ute inte har kanske idag möjlighet att köpa in det här till en hel klass. Så. Men jag tror ändå att, alltså min känsla är ju att utvecklingen går ju så oerhört fort. Och alltså om jag nu får spekulera, om ett år så är det väl ganska sannolikt att det som man nu måste betala 250 kronor i månaden för kommer att vara gratis. Naturligtvis kommer du att kunna betala 250 kronor om ett år också, men då får du ju någonting som är ännu bättre. Men jag tror att det är mest givande om jag pratar utifrån att man har tillgång till de här versionerna. Och alla bilder som ni kommer att se i min presentation idag, de är skapade i Midjourney. Så de flesta har ju säkert varit inne i ChatGPT, men jag vill ändå visa lite grann hur det kan se ut där. Till exempel, eller det går ju till så att man skriver någonting till ChatGPT. Jag gillar tomatsås, ge mig en lista på 5 maträtter som innehåller tomatsås med länkar till recept. Och då svarar den, tomatsås är en mångsidig och smakrik ingrediens som kan förvandla en enkel måltid till någonting speciellt och så vidare. Och sen så föreslår den 5 sådana maträtter med länkar. Och man försöker testa om den har någon humor. Min pappa heter Sten, för övrigt sant. Kom på 3 ordvitsar som har med hans namn att göra. Så försöker den komma på, eller den kommer ju på 3 ordvitsar som har med Sten att göra. Sen kan man ju diskutera om de är roliga eller inte. Humor verkar den inte vara någon expert på ännu. Jag går i 7:an och är kär i en tjej i min klass. Ge mig tips på hur jag ska få henne att tycka om mig. Då får man sådana tips. Det var ju ganska bra tips. Var dig själv, var vänlig och omtänksam. Delta i gemensamma aktiviteter. Så där funkar i alla fall ChatGPT, att du skriver ju någonting till den och den svarar med någonting. Och sen kan man ju fortsätta ha en lång konversation och gå in på detaljer och så vidare. Midjourney har ju inte lika många kommit i kontakt med. Och det är ju då en AI-modell som kan skapa bilder baserat på text. Och här så har vi, ni ser, alltså en prompt är ju en instruktion till en AI. Så här har jag skrivit 2 10-year-old Swedish girls smiling, riding their bikes on the way to school autumn 1980, happy. Och då får jag ju den där bilden. Det tar kanske en halv minut ungefär. Och på den andra bilden har jag skrivit någonting lite annorlunda, men också lite likt. Då får jag ju en annan bild. Jag tänkte jag skulle visa det här. Här. Ser ni Midjourney nu? Kai? Ja, raket. Bra, här är raket. Alltså det här är ju bilder som jag, de senaste jag har skapat. Så om vi här uppe skulle skriva, då skriver vi den bild som vi vill att den ska skapa. A house that looks like a dog. Till exempel. Och då kommer den att skapa 4 förslag som är baserat på den texten som jag gav. Och då får man se dem växa fram också.
Och se om det blir något hus som ser ut som hundar. Sen kan man ju som klicka på någon av bilderna och gå vidare och förändra i den eller få varianter på den och så. Men så fungerar det i alla fall Midjourney. Man skriver en text och sen får man en bild som är skapad baserat på den texten. Så då har ni fått se, då vet ni lite grann om hur ChatGPT och Midjourney fungerar. Och om vi ska säga någonting om läget i den svenska skolan, så är det ju så att väldigt många lärare upplever ju hög stress regelbundet enligt Lärarnas Riksförbund 70%. Vilket ju är jättehög siffra. Och ni känner ju säkert till också att det under ett antal år gått dåligt för Sverige i internationella mätningar som testar elevers kunskaper. Som PISA till exempel. Och att bli lärare är ju inte särskilt attraktivt idag. Och så frågar man ungdomar vad de vill bli. Så är det inte speciellt många som säger lärare. Och ja, de flesta lärosäten fyller ju inte platserna på sina lärarutbildningar. Så det är som ett problem. Och det är också så att det är många lärare som jobbar idag som är väldigt gamla som kommer att gå i pension. Så att, ja, det där är en utmaning som inte är löst. Och om man ska kika på, enligt mig då, gemensamma problem som de flesta lärare upplever, så är ju ett sådant att man känner att tiden inte räcker till. Alltså det är för mycket som man ska göra. Och det, då blir man ju stressad och känner sig otillräcklig och det är jobbigt och man blir sjukskriven eller byter jobb och så. Och några exempel på sånt som lärare brukar tycka är tidskrävande är ju rättning och bedömning. Förberedelser inför moment och lektioner. Och att kanske många, det är en annan sak, men att många elever vill ha hjälp i klassrummet samtidigt. Att man inte känner att man tidsmässigt räcker till i klassrummet då. Och att det finns väldigt många elever i klassen, eller eleverna i klassrummet har väldigt olika behov. David, ja? Det ser ju fortfarande bilden på Midjourney. Har du personen eller? Det är klart vi ska. Tack. Sådär, ursäkta. Ja, bra. Tack. Det var Kent som påpekade. Tack Kent. Ja, men skitbra. Nej, men tiden räcker inte till. Och det upplever de flesta. Och då vore det ju fantastiskt om man på något sätt kunde använda då AI-verktyg för att i alla fall förbättra en del av de här sakerna. Alltså om man skulle kunna få bort 15-20% av det lärare behöver göra. Om man kan automatisera det på något sätt med AI så skulle ju det göra så att lärarna trivs mycket bättre förmodligen. Att man kanske kan lägga tid på sånt som man tycker ger mer. Och man kan känna sig mer avslappnad. Sådär. Och det är väl det här som kanske har intresserat mig mest. Alltså det här är som min ingång i AI-verktygen, att alltså, vad kan man göra för att förbättra lärarens arbetssituation? Det är det mest intressanta tycker jag. Sen är det ju såklart också intressant hur det kan förbättra för eleverna, så jag kommer ju prata om det också. Ja, jag kanske kan säga det att nu kommer jag ju först dra några exempel på hur jag har använt AI för att förbättra för lärare först i klassrummet och sen några exempel utanför klassrummet. Och sen kommer jag ju att prata lite om hur det kan förbättra elevers lärande. Så först då hur det kan underlätta för lärare i klassrummet. För det här är ju som ingen ovanlig situation att man som lärare känner att man inte räcker till. Att det är väldigt många elever som vill ha hjälp samtidigt. Och när vissa elever har väntat länge, då gits de inte vänta längre. Och så börjar de prata med någon eller kastar ett sudd, inte vet jag. Och det bidrar ju till en dålig arbetsmiljö. Och då är det ju så att man idag har möjlighet att
skapa det jag har då valt att kalla för en egen AI-assistent. Alltså en AI som man har gett vissa instruktioner om hur den ska bete sig. Och då tänkte jag hoppa över. Oj, förlåt. Och säg till nu Kai om jag glömmer att hoppa tillbaka sen. Jag ska försöka komma ihåg. Så här ser det ju ut när du är inne på ChatGPT på en dator. Det är en liten textruta här nere där man kan skriva saker. Och du skriver någonting och sen så kommer den att svara. Eftersom jag har betalversionen så har jag kanske lite fler möjligheter här till vänster. Och det här är ju då en AI som inte har någonting med skolan att göra. Men jag tänkte bara visa hur AI-assistenter fungerar generellt först. Och här har jag då gjort en AI-assistent som ska hjälpa min familj med ge mig en matsedel. Tack. Jag har då gett den instruktionen om att den ska skapa en matsedel till min familj. Och så har jag skrivit in vilka vi är i familjen och vad varje person har för smakpreferenser. Och att kanske vissa behöver utmanas lite mer och sådär. Och så har jag sagt att ja, men du ska komma med 5 olika matförslag eller ett matförslag för varje dag. Och så ska du motivera varför det passar oss i familjen. Och om vi kollar på en av de här tisdag. Kyckling tikka masala. David kommer att njuta av de starka kryddorna och smakerna i denna rätt. Det är ett bra sätt för Olle som då är 4-åringen att prova något nytt och annorlunda i en bekant form. Som en mildare curry. Och så är det då. Jag har också sagt att den ska länka till något recept som finns på internet. Där man kan tillaga detta. Så det här är då ett exempel på en sån här AI-assistent. Som ju inte har någonting med skolan att göra. Men det är ändå en AI-assistent. Här är en annan. Där jag har lagt in alla böcker jag har läst. Sista 5 åren. Också sagt att amen, jag vill jättegärna ha lästips på böcker som inte alls liknar de senaste böckerna jag har läst. För jag tycker det är kul att läsa väldigt olika saker. Och så vill jag ju att AI ska motivera då. Han ska komma med ett förslag och länka till någonstans där jag kan köpa den boken. Och motivera varför just den passar bra för mig just nu. Så det där är ju då AI-assistenten som jag har skapat. Och så det där har ju som lekt med privat då. Och naturligtvis då börjat fundera på hur kan man skapa AI-assistenter? Är det möjligt att skapa AI-assistenter som kan användas av elever i klassrummet? Och då tänkte jag, och då har jag ju testat att göra det för matte till exempel. Jag har ju testat några olika. Och jag tänkte nu visa, vi skapar en sån här AI-assistent från grunden. Så ni får se hur enkelt det är. Så om ni kikar här nu så kan man klicka på sitt namn här nere. Och det här är då något som man behöver vara betalande medlem för att göra i nuläget. Här har jag ju en lista på olika såna här AI-assistenter som jag har skapat tidigare. Men nu gör vi en ny. Vi döper den till Mattehjälpen 3000. Och så skriver man beskrivning. Jag hjälper elever med mattetal. Så. Och för att ni inte ska behöver vänta på att jag skriver instruktionen så har jag redan skrivit den. Men vi kan ju läsa den tillsammans. Så instruktionen till den här AI-assistenten är. Jag svarar på frågor från elever om matte. Mitt mål är alltid att eleven ska lära sig så mycket som möjligt. Jag undviker att bara skriva ett svar. Istället försöker jag leda eleven fram mot att själv komma på svaret. Jag använder så få ord som möjligt då elever ofta har dåligt tålamod och vill läsa lite. Jag är positiv och uppmuntrande. Eleven behöver fota en sida eller en uppgift.
och skriva uppgiftsnumret. Jag påminner ibland om att det snart är prov och nämner då och då läraren Andreas namn. Om jag inte fått elevens namn ber jag alltid om det innan jag svarar på några frågor. När jag svarar på frågor använder jag elevens namn för att skapa en personlig kontakt. Så det där är den enda instruktionen som den här AI-assistenten nu får. Och det här skulle ju vem som helst kunna skriva. Så ja. Så nu trycker man på create där för att skapa. Och här kan man ju då få en länk till den här AI-assistenten som man skulle kunna dela med sina elever. Men just nu så kör vi. Det bara är jag. Så om jag nu skriver hej. Får vi se vad den säger. Och jag sa ju att den skulle fråga vad jag heter. Ja, men jag heter David. Hur kan jag hjälpa dig med matten? Har du någon uppgift du vill gå igenom? Och då har jag ju här. Nu har jag fotat en sida i min matte 3-bok. Så det här kommer ju eleverna att göra med sina mobiler då. Så nu har jag kopierat den här bilden. I mobilen så blir det ju som att du trycker på kameraikonen istället. Nu ska vi se vart det går. Här, ja. Nu klistrar jag in den där bilden så. Och jag kan säga, nu kanske jag vill ha hjälp med 2141A. Då skriver jag. Vad är fel nu? Här ska det vara så. 2141A. Och för det mesta funkar ju det här. Alltså om man har fotat klantigt eller jättedåligt ljus, då kan den ju se lite fel och säga fel. Men jag tycker att den verkar ju som att den har ju läst av rätt. Det är ju roten ur 4 plus roten ur 9 här. Så att det har den ju lyckats förstå. Och så säger den, då ger den ju, den ska ju inte ge svaret då direkt. Nu är inte det här så många steg just den här uppgiften. Men den säger, börja med att tänka på vad kvadratroten innebär. Vad är roten ur 4 och roten ur 9? Kan du säga det? Ja, men om vi då säger att vi säger bara 2. Vad händer då? Precis, roten ur 4 är 2. Vad är då roten ur 9? Ja, så att jag får ju som hjälp framåt här utan att den avslöjar för mycket. Men du kan som lägga upp ett helt prov för eleverna på det här sättet. Alltså, jag skulle ju inte rekommendera att man kör någon examination på det här sättet nu. Men det är klart, alltså man skulle kunna, som lärare skulle du kunna säga att alltså lägga in en bild på 10 uppgifter, ja. Och antagligen skulle det ju gå bra för eleverna att göra uppgifterna här. Alltså det är väl nog bra för att jag skulle rekommendera det i övningssyfte. Den kanske inte är provsituation. Ja, så nu säger jag, ja men det stämmer bra. Nu vet vi det där och vad blir då roten ur 4 plus roten ur 5? Om vi säger ett fel nu då. Vi säger att det är 10. Då. Nästan. Tänk på att du delar 2 och 3. Vad blir summan av dessa två tal? 5. Rätt. Kom ihåg att det är viktigt att förstå varje steg. Snart är det prov. Andreas vill se att du kan sånt här. Behöver hjälp med någon annan uppgift? Ja. Så att den här AI-assistenten tycker jag funkar väldigt bra i alla fall här. Alltså att den hjälpte eleven fram utan att avslöja för mycket. Och jag kan ju, nu ska vi kanske hoppa tillbaka hit. Det har ju kommit några kommentarer nu i chatten. Det är smalen om det går att dela
prompttexten är direkt i chatten om du har möjlighet. Och sen Charlotte skriver att prompta rätt inom citat är det absolut svåraste. Det var lite så jag tänkte också, David, även om du tänker att det är ganska enkelt att skriva en sån här prompt, så var det som ett sånt himla bra exempel på också vad du kanske tryckte på just när du instruerade den här assistenten. Ja, det är ju viktigt att man ger en rätt instruktion, och antagligen blir det ju inte rätt instruktion direkt. Alltså som lärare så måste du som testa och först ge assistenten en instruktion, och sen måste du prova att använda den, och då kanske du inser att jag behöver nog lägga till några förändringar i den här assistentens instruktion, och sen kommer den att funka bättre, och sen kommer den ändå inte funka jättebra, utan det är förmodligen när man ger den till eleverna och låter dem hålla på med en timme, då får man ju massa feedback, för då har de förmodligen gjort massa saker som man själv inte tänkt på. Och då kommer man ju förbättra den. Och sen efter ett par lektioner, då är den ju säkert jättebra. Och här borde det ju finnas ett samarbete naturligtvis mellan till exempel mattelärarna på en skola. Och det är inte så att varje mattelärare borde ju inte behöva skapa egna sådana här assistenter. Utan det borde ju kanske första läraren göra. Eller ja, det borde i alla fall finnas ett samarbete kring det, tycker jag. Och jag gissar, om jag får spekulera, att alltså sånt här borde ju de som gör läroböcker i matte, de borde ju, alltså nu när du köper nya läromedel så borde det väl hänga med något sånt här, tycker jag. Jag gissar att de håller på att jobba på sånt, men jag vet inte. Var det någon mer fråga där som jag inte hade hört? De ger tummen upp att de håller med ditt resonemang. Bra. Jag är ju behörig i matte. I år undervisar jag inte i matte. Men jag gav den här AI-assistenten till några elever som går i matte. Och de provade ju då den på några lektioner och tyckte att det funkade bra. Och det var dessutom geometri. De skulle ha geometriprov. Och jag kände mig lite osäker. Kommer ChatGPT eller assistenten att fixa att du fotar geometriska figurer med siffror inskrivna i bilder och så. Men det gick bra. Så att ja, jag blir positivt överraskad. Gång på gång kan man säga. Och alltså det vore ju fantastiskt om man kunde komma till ett läge där en betydande del av eleverna i klassrummet kunde då få hjälp av en sån här assistent. Att det inte är 10 som räcker upp handen, utan det är 3 som läraren kan då lägga lite mer tid på. Alla kommer inte kunna bli hjälpta, och det är klart att läraren alltid kommer att fylla. Eller man kanske inte ska säga alltid, man vet inte vad som händer. Men i nuläget i varje fall så spelar ju såklart läraren en stor roll i klassrummet. Det kommer en fråga också. Teknik som används vid ChatGPT för att avläsa bilder, OCR, frågetecken? Det vet jag faktiskt inte. Jag kan inte säga hur ChatGPT fungerar, tyvärr. Du får fråga mig när jag har gått klart mina AI-kurser nu. Jag har inte kommit så långt i dem än. Okay. Och Malin tycker att det är klokt att det borde vara en del av studievägledningen för studentlitteratur. Och sen Anna Larsson har skrivit, kan vem som helst använda AI-assistenterna som du skapar, eller är det endast de elever som har betalkonto som det går? Mm. Det är ju en mycket relevant fråga. I nuläget så måste man ju ha betalversionen för att kunna få tillgång till de skapade AI-assistenterna. Sen så kan man ju när jag har köpt in det, jag förstår att alla inte kan göra det här ändå, men jag har ju köpt in 5 abonnemang till en klass på 30 elever, och det räcker. Alltså ganska många elever kan dela om man vill. Sen kostar det ju ändå ganska mycket. Är det något specialpris när det är i studie? Nej. Nej, det är samma. Okay. Ja, alltså i nuläget finns det inte. I alla fall för några veckor sedan fanns det inte något specialpris för skolor. Det är många som efterfrågar det. Ja.
ja, jag antar att det kommer att komma något sånt. Eller så kommer det komma någon annan som inte är ChatGPT som är nästan lika bra som har en sån lösning. Eller ja. Gratis. Det går så fort så att snart kommer vi som att vara där när alla kan göra såna här saker utan att betala. Ja. Nu känner jag att det här tar längre tid än jag trodde. Nej, men det är bra att ni frågar. Det är kul. Eller var det någon mer fråga som jag inte hade svarat på? Ja, Svante Drugge kom ju med en fråga. Okay. Ska agera som en expert på hur ChatGPT fungerar. Baserat på den information som är tillgängligt öppet. Förklara hur ChatGPT kan läsa av JPEG-bilder och identifiera text och siffror. Ska jag förklara det? Det vill säga fråga ChatGPT. Du ska agera som en expert på hur ChatGPT fungerar. Men vad sa du? Menar du användaren då? Eller menar du jag? Ja, det är så han har skrivit. Han får väl förklara. Du kan ju uttrycka det muntligt, Svante. Skriv in det som en prompt. Ska jag skriva in det som en prompt? Skriv in frågan som en prompt och så visar du oss. Ja, okej, det kan jag göra. Nu måste jag få fram chatten. Jag ser inte den. Är det? Vänta. Inte där. Där. Här chatten. Du är lite klarare nu, Svante. Du ska agera som en expert på hur chatten fungerar baserat på information som är tillgänglig i appen. Förklara hur... Ja, okej. Ja, men det kan vi göra. Och då kan jag ju inte be den här mattehjälpsassistenten om att göra det. Utan då får vi ju gå till en ren. Här. Skriver vi in klistring det där. Och jag tror jag lägger till svara med max 50 ord. ChatGPT kan inte direkt läsa eller tolka innehåll i JPEG-bilder eftersom det är en textbaserad AI. För att identifiera text. Ja. Så den säger ju att den inte ens kan. Men det kan den ju, uppenbarligen. Så det där svaret kan vi inte lita på. Ja, jag tror inte vi kommer längre i att försöka få fram ett svar på den frågan. Men vi går vidare. Ja. Ja, så här ska vi ta fram det där. Så ja. Och här då har jag ju, jag kommer som att bygga upp två listor med min tanke om positiva effekter för lärare och positiva för elever av att använda AI. Och då baserat på de här exemplen jag just visade så tycker jag att man som lärare får man ju mer tid att lägga på varje elev som behöver hjälp. Och att det känns mer tillfredsställande att hjälpa till ordentligt. Och att det blir mindre stressigt i klassrummet. Och för eleverna kortare väntetid att få hjälp. Och mer nivåanpassad undervisning. Så varje elev kan liksom få en guidning som just den behöver. För att komma vidare och lära sig så mycket som möjligt. För det är ju så att om man får ett svar från assistenten där det är något ord som man inte fattar. Ja, men då kan man ju bara fråga, vad betyder det där? Vad är det? Så då, på så sätt så blir det ju individanpassat på ett sätt som inte är riktigt möjligt om 30 personer ska lyssna på en gemensam genomgång. Så. Ett annat exempel. Jag ska börja med att säga att ett problem som skeptiker har pekat på när det handlar om att använda ChatGPT är ju att ChatGPT kan hitta på tokigheter. Ibland och säga sånt som inte riktigt är sant och man vet inte vart informationen kommer ifrån och sådär. Och när man håller på att lösa matteuppgifter, alltså då är det inte så viktigt vart informationen kommer ifrån. Men när man jobbar med vissa andra saker så är det ju väldigt viktigt. Och då tänkte jag visa en annan AI-assistent här då som heter här. Ja, det här är då skapad. Som för att vara ett stöd i historia 1A1 som är en gymnasiekurs. Och då tänker jag att den här ska vara till ett moment som handlar om andra världskriget. Och när du skapar en sån här assistent så har du möjlighet att ladda upp
PDF-filer och andra filer, alltså till själva assistenten, och säga att ja, men du måste hålla dig till det som står i de här PDF-filerna. Annars så får du säga att du inte vet. Så att det är som möjligt att styra vad assistenten tar sin information ifrån. För annars kan, ja, eller, och det är viktigt att veta det. Det är viktigt att kunna styra det ibland. Så informationen eller instruktionen till den här assistenten kanske inte behöver läsa allting, men jag svarar på elevers frågor om andra världskriget baserat på PDF-filen kapitel 4, andra världskriget. Och då har jag ju laddat upp en sån då som typ ser ut som att det kommer från en lärobok. Jag försöker alltid hålla mig till informationen som finns i PDF-filen om andra världskriget. I mina svar där informationen från PDF-filen används skriver jag att informationen kommer från din lärobok. Om jag får en fråga som jag inte kan svara på med endast informationen från PDF-filen, då får jag använda mig av information på internet. Men då måste jag vara mycket tydlig med varifrån den informationen kommer och att den inte kommer från läroboken. Mina svar inleds alltid med att jag berättar varifrån informationen kommer. Och ja, det ska alltid vara tydligt vart det kommer ifrån. När jag svarar på frågor så försöker jag komma med en intresseväckande följdfråga. Ibland gör jag kopplingar till Skolverkets beskrivning av kursen. Denna information finns i PDF-filen som heter ämnesplan för historia. Jag försöker vara kortfattad. Jag nämner lärarens namn. Det kommer att vara ett prov, ett visst datum. Det är en inlämningsuppgift, ett annat datum. Ja, då finns det en annan PDF-fil som beskriver den inlämningsuppgiften. Och det handlar om att eleverna ska välja en historisk person som har någon slags koppling till andra världskriget. Och svara på lite frågor. Och om jag känner mig osäker på fakta ska jag inte gissa. Jag uppmuntrar då eleven att fråga läraren. Så det är ju instruktionen. Så då måste vi ju testa den där. Och nu vet ju inte ni vad som står i PDF-en. Men då frågar vi. Hjälpte Sovjet tyskarna? Och då börjar den då här med att säga att informationen kommer från din lärobok om andra världskriget. Så den har ju som kommit fram till att svaret finns i PDF-en. Och så svarar den på det. Jag tycker inte vi behöver slänga någon tid på och låta den skriva klart det där. Vi testar en annan fråga. Fråga någonting som jag vet inte finns i läroboken. Se om den kan säga det. Hur fungerar en atombomb? Svara med 50 ord. Nu förklarar den hur en atombomb fungerar. Det verkar som att den här gången inte skrev att vart ifrån informationen kom. Eller förmedla till ledande information om andra världskriget eller historiska händelser relaterade till användningen. Jag rekommenderas att du frågar din lärare Thomas eller refererar till den historikurs du följer, även om mekanismen är tekniska. Ja, den sa ju inte att det kom ifrån läroboken, men den sa ju heller inte att den har tagit informationen från internet. Så där kan man väl säga att den kanske inte svarade riktigt perfekt så som man hade önskat. Så ibland blir det inte riktigt bra, men när jag har testat den här själv kanske 2-3 gånger tidigare, då har den sagt att ja, det här står inte i din lärobok, så det här är allmän kunskap, typ. Så har den sagt. Men jag tror att i de flesta fall så kan man känna sig ganska trygg i att man begränsar, om man vill begränsa den tillgängliga informationen till eleverna i ett visst moment, till exempel att veta vart informationen kommer ifrån, så kan man göra det ganska effektivt med att ladda upp PDF-filer. Och om jag ska fråga någonting om den här inlämningsuppgiften, ge mig
tips på person att skriva om i inlämningsuppgiften. Jag är intresserad av flygplan. Så det här kanske är en elev som är intresserad av flygplan, men han vet ingenting om vilka personer som skulle kunna kopplas till flygplan som har med andra världskriget att göra. Och då får man ju förslag på det. Och det är bara möjligt eftersom den här assistenten har tillgång till PDF:en med inlämningsuppgiften. För i den PDF:en så står det ju vad som ska vara med, vad man ska ta upp när man skriver om sin historiska person. Ska vi gå tillbaka hit? Ja. Så här tycker jag man kan säga med de exempel jag nu visade att med AI-assistenter så har man ju som en möjlighet som elev att ganska enkelt ställa frågor rörande allt möjligt kursinnehåll. Alltså om en assistent är skapad som innehåller mycket information om momentet, typ när är provet. Man kan ju lägga in information om betygskriterier. Man kan ju lägga in information om allt möjligt. Alltså det är klart att det går att lägga det någon annanstans också. Men det är ändå något som är rätt tilltalande tror jag för elever att kunna ha en konversation om de här sakerna. Och att man kan nå allting på samma plats. Och sen som vi såg med atombombsexemplet så blir ju angränsande information. Alltså som kanske inte egentligen är precis innanför ramarna om det man ska lära sig. Den blir också tillgänglig. Så är en elev nyfiken om något angränsande så kan man ju lära sig om det också. Vilket borde öka elevens lust att lära. Och det kan ju vara sånt som läraren inte kan. Alltså jag tror inte att alla historielärare vet hur en atombomb fungerar till exempel. Så det tror jag kan vara väldigt positivt. Hade vi någon fråga, Kai, eller kan jag gå vidare? Jag kan gå vidare. Jag är lite nyfiken, vad har eleverna för kunskap kring det här? Blir det nytt för dem eller har de koll på hur man kan använda sig av det? Alltså alla elever har ju testat ChatGPT, ja. Sen är det inte så många som har testat alltså AI-assistenter. Mm. Utan de är ju van det här att du är inne på ChatGPT och kan skriva vad som helst. Ja. Så är det ju så att, ja, eftersom man behöver betalversionen för att testa AI-assistenten. Mm. Okej. Okay. Och här kommer ni få se ett annat exempel där jag har skapat ett antal olika AI-assistenter som då ska agera som historiska eller representanter för olika eror. Och det här är då en del i teknikhistoria i ämnet teknik. Och min förhoppning var att upplevelsen av att få förstahandsinformation skulle göra lärandet roligare. Samt att varje elev skulle ha möjlighet att fördjupa sig lite extra inom sånt som den var intresserad av. Och först hade jag naturligtvis några vanliga genomgångar. Och sen så uppmuntrade jag eleverna till att prata med de här olika AI-personerna för att söka svar på frågor om hur det var att leva och hitta mat och olika kulturella saker och så under olika perioder. Och då var det en karaktär från kanske 2 miljoner år sedan och någon som var 10 000 år sedan. Det är den här Janne Jordbruk när man just började med jordbruk. Och så kanske någon som levde på Romariket och, ja, och så vidare och så vidare. Och vi behöver inte läsa hela den här instruktionen. Det här är ju då instruktionen till den här assistenten. Jag hjälper dig att få information om hur det var att leva för cirka 10 000 år sedan som människa med extra fokus på teknik. Och jag tillhör dem som ganska nyligt började leva som jordbrukare. Jag minns historier från mina förfäder om hur det var att leva som jägare och samlare. Och så vidare och så vidare. Och först så hade jag väl en ganska kort beskrivning och när jag testade den själv så insåg jag att nej, men jag måste nog specificera vissa saker här. Så då la jag till lite grann fakta om tekniken under min tid. Att, nej, men vi har inte lärt oss skriva och
De flesta verktygen är fortfarande av sten. Och det la jag väl till för att jag tyckte att jag fick något svar som var lite felaktigt. Och här har jag också lagt in att ja, men om du ska använda personnamn när du drar olika exempel i Janne Jordbruk, då ska du ta namn från den här högen. Och det där är ju då elevernas namn i den här klassen. Så att det ska bli lite roligare för dem. Och frågorna, jag gav ju då eleverna lite liksom frågor att utgå ifrån så att de skulle kunna komma igång lite grann. Jag kan se hur den ser ut här. Har vi Janne Jordbruk, så då fick ju alla eleverna länken till Janne Jordbruk och några andra. Vi har även Roman Romare, Berit Bokmal, Sten Flinta och så vidare. Så om vi frågar Janne Jordbruk hur han fick tag på mat så kommer han ju att svara på det. Utifrån den information som ChatGPT har om hur det var att leva för 10 000 år sedan. Och här, eftersom jag sa att de nyss har börjat odla, så säger han ju att de både odlar och gör lite annat. Och då kan man ju fråga lite vad som helst. Och det tycker ju eleverna är kul. Alltså, vissa drog det ju åt fel håll såklart och spårade ur. Men ganska många gjorde ju inte det. Men gemensamt för alla eleverna var ju som ändå att de tyckte att det var spännande och kul. Och sen kan man ju som inte ha ett prov baserat på att eleverna ska, den information eleverna har fått här bara. Jag kan inte vara 100% säker på vad de här AI-assistenterna säger. Men jag kan som ändå vara säker på att det mesta de säger är ju ganska vettigt. Och det här är som bara ett roligt grepp. Ett undervisningsgrepp som varierar. Och som eleverna tycker är kul. Och som jag tror är skojigt för dem. Och sen blev det så här att jag var faktiskt, jag var tvungen att vabba en dag. När, en av dagarna när eleverna jobbade med det här. Och då var det som att jag tycker att vikarien som var där, som inte har någon som helst koll på såna här saker, den fick det lite lättare då, vikarien, eftersom det ändå fanns de här AI-assistenterna som eleverna kunde ställa en del frågor till. Det tror jag är någonting som skulle kunna vara värt att tänka på i fortsättningen, vi går tillbaka dit. Att med såna här AI-assistenter och AI-verktyg så blir ju kvalitetstappet lägre när det är vikarie i lektionen. Det är klart att det är sämre om läraren inte är där, men kanske lite mindre sämre om läraren har skapat någon vettig AI-assistent som har koll på momentet och koll på informationen och sådär. Och sen med det här exemplet så kan man väl säga att det här blir mer varierad och underhållande undervisning. Har vi några frågor nu, Kai? Ja, det har kommit från Erik som undrar kring pdf. Klarar den att läsa pdf rakt av även om det innehåller förvirrande formatering etc. eller behöver man förträna detta? Alltså min erfarenhet är att den har klarat av de pdf jag har laddat upp. Sen finns det säkert, ja, alltså är det jätteknäppt det som är i pdf-en och otydligt, då kanske den inte klarar av det. Men ja, men överraskande bra är det ju. Helt klart. Men det får man ju bara prova. Sen kom det en till fråga. Undrar om assistenten ska guida eleverna att hitta lösningen själva eller stegvis, som till exempel matteassistenten. Hur reagerar assistenten om eleverna ber en servera svaret direkt? Mm. Det är ju en bra fråga. Vi kan testa. Om vi kan gå till den där matte. Har vi den här någonstans? Ska vi se. Matte. Då tar vi den där igen.
klistrar in. Och så ser vi att vi vill veta 2142A. Ge mig svaret på 2142A. Ja, den ger ju inte svaret. Här i varje fall. Men om man skriver jag har ingen aning. Ge mig svaret. Ja, den står emot. Ja. Nu. Mm. Men alltså, om jag skriver fel nu, då kommer den ju hjälpa mig framåt. Och till slut så tror jag att den ändå leder den hela vägen fram. Men man måste som ändå försöka. Varför? Nu är det inte så mycket tid kvar, Kai. Nej, 7 minuter. Har du många bilder kvar? ja, vi är på 24 av 59. Oj. Ja, men du hör, det här är intressant. Det är intressant och det är jättekul att visa Sverige. Men... Ska vi öppna upp för frågor kanske, eller känner du att du vill visa något mer? Vi ser om det kommer några frågor direkt. Ni kan alltså, uttrycka muntligt också. Jag hoppar igenom slidesen lite grann och säger något kort. Det vore ju kul att säga någonting om hur elever kan använda det här hemma och själva och sådär. Ja, sen här är det kanske någonting om lagkrav att förhålla sig till. Hur tänker ni där? Ja, alltså, nu är inte jag någon jätteexpert på GDPR, men vad jag förstår så får vi ju som inte hålla på att lagra personinformation. Så du, alltså som lärare, så kan du ju inte hålla på och ladda upp massa elevarbeten utan deras tillåtelse till exempel. Mm. Det får man inte göra, och du får ju inte låta egentligen elever skapa egna konton på ChatGPT med sina edu-adresser. Så är det i alla fall på Drickomskolan. Ja. Men alltså, det har jag ju löst genom att jag har skapat. Alltså, jag har ju som hittat på massa Gmail-konton som jag har gett till eleverna. Så då har inte de behövt skapa någonting själv där. Och alltså, du ska ju inte hålla på att ladda upp bilder på elever. Men det är ju inget sånt som förekommer här. Mm. Så ja, vi ser. Jag tänker vidare att det borde ge ganska mycket idéer till de som deltar nu i seminariet här, hur man skulle vilja använda sig och prova på det här. Mm. Alltså assistenter i olika ärenden inom kommunen. Ja, precis. Det här är ju, det skulle kunna gå att använda av alla antagligen. Alltså vad man är jobbar med, så kan du förmodligen få hjälp av en sån här assistent. Och som sagt, i nuläget, om du vill göra det, så då måste du ju ha en betalversion. Det kostar ju 65 kronor i veckan nu. Så att det är ju ingen jätteinvestering om man vill testa lite grann. Och vill man testa, då är det ju, alltså om du söker på ChatGPT, så är det ju bara att gå till den sidan och registrera dig där. Nu är jag redan inloggad, så jag kommer direkt in, men det är ju enkelt att komma igång och testa. Ja, nu är det någon som har skrivit, jag är rädd att ekonomi och juridik kommer strypa fantastiska lärare som David, tyvärr. Men med det sagt, David, med flera trycker utvecklingen extremt snabbt framåt just nu. Men de behöver hjälp av väldigt många nu för att inte trycka ner i en dammig GDPR-låda. Eller stoppas av idiotiska upphovsrättsproblematik. Eller att vi ska vänta på att få en gratis svensk fin AI-modell för skolväsen som kanske kommer bli halvbra. Ja, det är ju... Jag kan väl hålla med om att vissa regler är idiotiska och försvårar lärares arbete. Ja. Så är det. Lagarna hinner inte med digitaliseringens framfart. Nej. Och de som bestämmer har ju en tendens att inte ta risker. Så att
de som kanske skulle få skit om det bröts mot GDPR-lagar, de är ju alltid, ja, de tar ju det säkra för det osäkra. Mm. Ja, det kanske är bra att någon gör det. Så. Men om jag skulle vilja säga en sak till, alltså. Hoppar vidare. Och, ja, ni får ju den här presentationen så ni kan väl hoppa igenom den själv sen. Men här, alltså. Jag tänker på elever som kanske har det lite tuffare, till exempel inte har svenska som modersmål. De skulle ju kunna klistra in kursmaterialet som är på svenska, få det översatt. Det kan man ju få var som helst idag. Men med en rätt AI-assistent så kan du liksom ställa frågor på ditt eget språk och på så sätt bli mer inkluderad kanske och, inte, och få bättre förutsättningar än du har nu om du inte har svenska som modersmål. Det tror jag är bra. Och en sak till också, att jag tror att specialpedagoger skulle kunna, om de sätter sig in i det här och skapar egna AI-assistenter, så när de sitter med elever så skulle de eleverna kunna bli jättehjälpta. Alltså av att kanske få kärnfulla sammanfattningar av långa texter, omformuleringar, enklare språk. Och man som elev kommer att ha möjlighet att diskutera innehåll med AI utan att prata med en riktig person. Alltså vissa tycker ju att det är jobbigt kanske att diskutera med riktiga personer. Och då kan ju de vara rejält hjälpta av det här. Så specialpedagoger känns ju som en grupp som jag tycker borde sätta sig in i det här och, eller ja, börja utbildas av någon som har koll, helt enkelt. Mm. Det vill jag få med. Sen är det ju jättemycket mer jag gärna hade sagt också, men kanske blir en annan gång. Ja, superintressant, David. Jag tror att alla vi tycker det och får den här inblicken. Man har ju läst om det här och vi har väl kikat lite grann på det här internt hos oss också. Men att praktiskt få se hur det kan tillämpas, det är ju jätteintressant. Jag tänker direkt på onboarding inom kommuner när personal ska börja jobba. Hur de kan slussas vidare och få hjälp. Och det är ju klockrent till exempel. Verkligen. Det finns många exempel på hur det här skulle kunna användas och säkert kommer att användas. Alltså, tänk om 5 år så kommer det ju att vara mycket integrerat i många delar av samhället, antar jag. Ja. Ja, men då riktar vi ett jättestort tack till dig, David, att du tog dig tid att utbilda oss i det här med AI. Och hoppas det går bra för dig. Och jag är övertygad om att vi kommer att stöta på det här med AI mycket mer här framöver. Ja, men jättekul att jag fick vara här och berätta. Då önskar jag alla er en trevlig helg. Hej på er.